Och jag står på startplatsen där andra upplagan av Karlshamns stadslopp ska arrangeras. Söndag den 20 augusti så är det dags igen under Maria Larssons ledning för att köra den andra löpartävlingen där alla kan vara med. Även om man har handikapp så kan man vara med på en bana som är 5 km. Starten går här, sen springer man förbi skaparverkstaden, ut mot piren, ut mot vaggaområdena och förbi cykelbanan mot vaggaskolan, mot Ufersättsskolan och sen in mot stan igen. Och det är ju så att den här tävlingen var ju premiär som jag sa i fjol. Och då var det ju riktigt succé-tävling i fjol med över 300 deltagande. I år när anmälningstiden gick ut till Karlshamns stadslopp så var det cirka 70-tal anmälda. Och i år arrangeras den nämligen på en söndag. Det kan också vara ett bidrag till att det är så lite deltagande mot vad det var i fjol när det gick på en onsdagskväll. Det är så att de som vill vara med och inte har blivit anmälda, de kan fortfarande få ha chans att göra det. På nämligen på tävlingsdagen här på torget så kommer de att ha den turen från klockan 9 på morgonen. Och det är en starttid på 220 kronor det kostar om man vill vara med. Och för oss som har lite handikapp av all slag så rekommenderas 5-kilometerbanan. Man kan gå, man kan ha rullator, man kan ha rullstol, men man kan ha allt möjligt. Man kan till och med ha en sån här cykel om man vill det. Så man behöver inte bara springa i tävlingen utan man kan gå. För det är ju en löparfest. Det är ju egentligen ingen tävling.